och hästar, hur får man livspusslet att gå ihop? Travronden har träffat Mattias Djuse med familj på nyinköpta Hårby gård. För tredje året i rad har han kvalat in till svensk uppföljningslöpning. Mattias Djuse har under ett antal år satsat på unghästar, en satsning som har burit frukt. I år är det tredje gången i rad som han är i final i svensk uppföljningslöpning. Och i år heter hästen Master of Tricks. Ja, han gick jättebra i försöket. Trots galopp så kvalade han in på bra sätt. Så vi har lite förhoppningar nu att han ska kunna sköta sig 100% till finalen och tjäna en fin slant. Vad gör honom till en bra tvååring? Han har bra gång och lägger mycket mark under sig och har varit lugn och sansad hela vägen, så vi har kunnat träna på exakt som jag velat hela tiden. Samtidigt som du bedriver en framgångsrik travrörelse så har du ju en familj att ta hand om också. I fannen här äldsta dottern Maja, 2,5 år. Hur är det att komba de två verksamheterna, om man ska kalla familjen för en sådan? Ja. Nej, jag tycker det går bra. De är med ofta och kollar när vi tävlar, så de tycker det är jättekul att få med till Solvalla och se loppen live. Ja! Hur stort är hästintresset hos barnen? Nej, det är väldigt stort. De gillar att ställa och leka med. Leka där och vara med hästarna. Ja! Caroline, sambo med Mattias Djuse, trebarns mamma, och ja, det verkar ju som att adepterna går i mamma och pappas fotspår. Ja, det verkar så. Hur är det att se dem här och köra runt på en ponny på gården? Det är roligt, verkligen. Man förstår ju att de har liksom fötts in med hästen och de springer i stallet, och det är både stora och små hästar, men hur mycket glädje ser du hos barnen? Det är stor glädje. Maja där som är 2,5, hon blir ju jättearg när vi ska gå in. Efter att ha varit i stallet ändå, ja, eller? Ja, hon vill inte gå in. Hon blir arg när hon inte får föra mig ut på kvällarna och släcka. Hur ofta håller de på med hästar när de inte är på dagis eller när ni gör annat? Nej, det är ju varje dag. När de kommer in från dagis så är det stallet. Och vad händer då? Är det ponnykörning eller är det att hålla på med de stora? Då ska de rida, köra och så borsta lasser framför allt. Man ser alltså Lasse Revenyen, häst som ligger där extra varmt om hjärtat. Ja. Berätta varför. Han var nära att dö när han var 1 år. Så jag och syster satt och en hel natt och vaknade. Han satt med huvudet i knät, så sen dess var han. Och nu är han verkligen kry och vinner lopp. Ja, nu hjälper han mig så. Vår familj. På vilket sätt hjälper han er? Han... Vad är det som gör honom speciell? Det är det som hände när han var liten, att han var så nära att dö. Att han hade någonting extra. Mattias, den här ponnyn Eddie, det är inte vilken ponny som helst. Nej, jag har ju vunnit lopp med honom när jag var liten, så, och alla mina syskon också. Så. Mattias, Martin, Magnus och Mats har vunnit lopp med den här ponnyn. Ja, precis. Han har gjort det bra. Tyvärr har han blivit för gammal för att dina barn ska få vinna lopp med honom. Ja, vi får hitta något annat till dem senare. För det verkar ju som att det här de ska hålla på med. Ja, de tycker det är väldigt kul. Så. Det här är höjdpunkten när de får ut och köra lite.